Hallå allihopa och välkommen till en ny video igen. Den här är inspelad direkt efter den förra. Och det är för att, ja, det blev Dorado. Dorado är en av mina favoritmappar, så jag tänkte varför inte. Jag kanske till och med klipper ihop de två videoklippen. Vi får se, beroende på hur långt det blir. Men det är Dorado, competitive, diamond rank. Jag spelar med en kompis som heter Koningen från Ukraina. Ja. Det börjar ganska intens. Det är bara tre personer som är i voice-chatten också, så det kan gå lite hur som helst där, känner jag. Wow, vem vi har boopad av? Kan man bli borttryckt av en Gandhi sådär? Hade jag ingen aning om. Kom igen då! Oh, nej! De är så låga! De är så låga. Och egentligen skulle jag vilja hålla den chokepointen som är där, för det är bästa att hålla på i spelet enligt mig. Och jag kör lite risky nu, ja. Jag pushar väldigt mycket, men det är för att det brukar funka för mig på den här banan. Jag vill inte riktigt ulta än. Ska vi se när den här... Jag skulle gärna få med en tank i min ult. Typ en sån där snubbe som var där borta. Nej, jag är nog körd. Det är synd alltså. Varför ultar jag aldrig? Jag älskar att markera såna där små mini-ult. Eller mini-mini, det var en ganska stor ult. Men igenom... Sådär. Alltså jag vet inte, det verkar inte funka våran composition här. Grejen är, de är inte med i voice-chatten heller. Man kan också fel ibland i år. Man ska aldrig döma någon innan man har sett dem spela, så. Nästan död. Ja. Oh. Oh, wow! 44 HP. Kill. Jag kör ut han. Nej, han kör ut mig. Ja. Nu måste jag nästan byta till. Nej. Så där kan man göra när man spelar Lucio. Det är också den här taktiken på Dorado när man ska stå liksom på high ground. Jag kan förstå varför folk tycker det är bra. Men oftast när jag gör det så jag tycker det brukar gå bättre när man står här nere och defender liksom här i chokepointen. För liksom nu är det ingen här, nu kan vi pusha igenom. I och för sig kan han här, Ryan, bara komma bakifrån, men det tror jag inte han gör så bara. Det är bra. Hon är låg. Mercy död. Var är teleporten då? Är den här? Nej, han förstör den. Nu kan vi lika gärna ta ut han här. Typ sådär, ja. Jag tror han tänkte ulta egentligen. Jag hade inte sett att typ en shield generator på payloaden hade varit lite cool. Aldrig sett någon göra faktiskt. Jag skulle ultat där egentligen alltså. Jag vill att han ska överleva. Det är viktigare. Och vi verkar ju ta ut dem ganska brutalt, så det var nog bra, skulle jag vilja säga.
Woo! Lucio. Älskar det här skinnet. Jag har 3 legendary skins till Lucio nu. Jag craftar till och med det här. Kanske var lite dumt, men jag bryr mig inte så mycket om... Skins får man i lådor ändå. Men nu har jag nästan min ult, som tur är. Nu kör vi här. Jag vet inte vad jag gör ens. Bra där, bra ult, bra ult. Jag boopar in i Graviton Surgeon. Och jag älskar Anna alltså. Alltså Anna är min... Hon är nog den viktigaste gubben i ett lag ibland alltså. En Anna och Lucio combo är så god. Det var gött. Det här kommer nog bli en lite längre video i och med att matchen verkar i minst 2 ronder till. Han vill ha en fight. He wants to fight. Ah, yeah. I'm on the payload, moving out. Det är lite svårt också när man spelar Lucio. I och med att hans projectiles är hyfsat sega. Eller de är inte så sega, de är ganska snabba när man tänker efter. Så han jobbar mot Saria. Alltså Saria är bra mot Lucio tycker jag. För hon... För liksom i 1v1 battles... Så kan hon bara absorba alla hans skott och liksom ladda så mycket som helst. Och en Lucio är en sån gubbe som inte siktar på något speciellt när han skjuter, utan han bara skjuter lite så här som jag gör nu typ. Så försöker jag hila henne lite i alla fall. Kör en sån där. Kanske vi kan ta det här nu. Oh, vilken bra push det där var. Fick iväg en lång. Fast de har en teleporter alltså. Ja. Vi fick första point. Det är bra, det är bra. Bara vi lyckas hålla första point nu så har vi vunnit det här. Overtime här. Det kan bli jobbigt. Jag har klarat hela den här banan från starten på overtime. Så vi kan ju hoppas att det också funkar nu. Den Lucion är låg där. Han bara vill dö. Jag lovar att deras Reinhardt tar ult när som helst. Och där är en sån också. Han såg jag inte ens. Ulten snart som... Nej! Alltså, nu är bara koning är kvar va? Är det kört? Nej, Saria, in! Du, 100%... Nej! Det är synd där. Och Tracer var precis på point. Så jag testar lite Lucio på defend också, för det är det jag brukar spela. Lucio är den gubben som egentligen har högst win percentage med i spelet. Och han är ju inte jättesvår att spela, men man måste ha lite playsense när man spelar faktiskt. Jag tycker ändå jag är helt okej med han. Jag menar jag är 3000, eller jag är diamond rank och jag har i princip klättrat om 300, från 700 till 3000 klättrar jag nästan helt själv. Det var några matcher då jag spelade med Martin liksom, men det var inte lika mycket som för. Okej, vi båda har tagit kills nu. Skjuter bort han, tack. Han verkar inte gilla mig. Nej, nu är jag nog körd här, tyvärr. 9 HP. Wow, there.
Det är så här man ska spela Lucio. Bara hoppa runt på en sajt så här. Liksom, om jag kanske inte hade ultat där, så hade inte vi kanske fått ut nästan hela deras lag där. Vi hoppas att de inte hinner få ults nu bara, för vi har ju använt några ults, om man säger så. Och passa dig Ryan, du kör väldigt aggressivt! Nu är jag körd. Nu är jag körd. Nej, jag dog. Har vi någon ult? Ja, bra Reinhardt. Bra där. Kom igen nu. Kom igen nu. Ska det bli en vinst? Fick jag någon? Oh, det ser mörkt ut för oss nu. Alla är jättelåga. Fast vi har... Oh, vi har mer man! Bra. Good game, guys. Jag brukar prata i fel chatt. Ah, ja. Vi vann. Vad roligt. Det går bra för mig på Overwatch nu för tiden. Ni får gärna lämna en like, en kommentar och prenumerera. Så hörs vi i nästa avsnitt. Ska bara se här. Nej, det var ingen av oss som fick play of the game. Då får jag se om... vad jag blir för rank. Oh, det är en bra ult där han. Pentapulkel. Då kan vi klicka på han. High energy kills. Han var chargen nästan hela tiden, kändes det som. Men vi ses i nästa avsnitt. Hej då.